Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Vegopodden. Jag heter Mattias Kristiansson och är grundare och chefredaktör av Sveriges största vegetariska mattidning Vego. Idag ska jag träffa Ulla Troeng som startade Sveriges veganförening 1976. Så vi kommer att prata om det var att vara vegan då, vad man åt, var man fick all information ifrån, hur veganrörelsen har förändrats, hur utbudet har förändrats. Vi kommer att prata vegansk odling, militanta veganer, allt möjligt, så häng med. Så välkommen till Vegopodden, Ulla Troeng. Tack. Jag måste ställa någon fråga först. Jo, hur går det med trädgården? Det går jättebra, fast säsongen är ju lite försenad för det har varit som väldigt kall vår och det är inte speciellt varm sommar. Nej. Men det växer som 17. Ah. Ja, och jag skördar och äter. Men jag tänkte, nej, jag var ju här för typ 3 år sedan, ganska exakt. Ja. Och då sa du, men hade inte du blivit pensionär precis då? Jo. Och då sa du att du skulle bli självförsörjande. Ja, ja men i alla fall på många grödor är jag det. Det är det? Ja, som tomater till exempel. Det brukar räcka till färska tomater, till jul. Mm. Och sen så gör jag ju tomatkross så att det räcker hela året om. Men vänta, färska tomater till jul? Ja. Hur förvarar man dem? De får stå kvar i krukorna. Eller också så bara lägga in dem i lådor. Så de står lite svalt. Jag lägger dem i papplådor. Men jag gör ju tomatkross också. Ja. Som liksom kokar in på burk. Så då räcker det hela året. Och sen så torkar jag tomater. Just det. Mm. I skivor liksom? I skivor, ja. Så, vad gör du med dem? Då kan jag blanda dem i sallad eller grytor eller vad som. Ja, och paprika, den är ju enormt besprutad. Mm. Man köper den i affären. Mm. Så då bemödde jag mig om att odla den för jag tycker den är så god. Är det svårt? Nej, inte svårt. Det är det inte egentligen. Nej. Bara för jag misslyckades med det. Nej, men man måste kanske starta tidigt och sen så... det står ju alltid att de ska stå varmt, men det har jag inte någon möjlighet till. För att jag odlar ju så mycket paprika, så alla får stå ute. De får stå ut med att det kan vara kallt och blåsigt och så. Jag tänker lite så att de som... överlever, de vill verkligen överleva. Och de är lite bättre än de andra kanske. Och jag tänker att de anpassar sig ändå, för det här är de omständigheter som gäller. Ja. Och sen när det gäller kål, så jag tycker jättemycket om grönkål och svartkål. Så att det odlar jag också, så att då står ju det hela vintern. Så det är bara att gå ut och skörda i snödrivorna. Aha, det vissnar inte på något sätt? Eller blir det svartkålen, den är mer känslig. Ah. Men grönkålen, den står hela vintern. Mm. Så den kan faktiskt stå ända fram till våren när den nya grönkålen, när jag har sått den. Mm. Ja. Gud vad coolt. Men har du något nytt i år? Nej, jag tror inte det. Jag har ju upptäckt ett företag som säljer italienska fröer och de har blivit väldigt förtjusta i. Så där har jag köpt flera italienska tomatfröer och salladsfröer. Ja. Ja. Just det, och hur är det med familjen? Hur många generationer veganer är ni? Vi är 3. Så vi föräldrarna, och så våra barn och så våra barnbarn. Just det. Och alla lever om bra. Alla mår fint. Brukar du använda det som ett argument? När folk är så stressade över vegan barn? Ja, ibland. Så det kan ju vara någon som kommer med påståendet att det är liksom farligt att låta barn växa upp på vegankost. Och så. Mm. Ja, men då kanske jag säger någonting sånt. Att våra barn mår jättebra. Ja. Men vadå, så de får även vegansk mat i skolan här i Mariefred? Ja, och det fick ju våra barn redan då på, vad blir det, 80-talet. Mm. För att Kalle, som du har träffat här nu idag, han är ju född 76. Så att det var ju på 80-talet, han och hans syskon gick här i Mariefredsskolan. Och de var jättebra på att laga veganmat. Ja, det är här i Mariefredsskolan som de var riktigt framåt. Och sen så finns det en till skola här, Gripsomskolan, och där går våra barnbarn då. Mm. Mm.
Vad kul att så många skolor har så svårt för det. Och sen så de som kan det så himla bra. Ja, man blir helt chockad när man hör redan i nutid om någon skola som har vägrat att servera veganmat. Och med olika märkliga skäl. Ja. Knäppt. Ja. Hur ska man börja från början? För du grundade ju, eller du var en av dem ska jag säga, som grundade veganföreningen i Sverige. Mm. Back in the days. Hur kom du in på vegetarisk? För du blev vegetarian först, antar jag. Ja, just det. Och när var det? Det var slutet på 60-talet. Och hur kom du ens in på det? Jo, men det var genom att jag såg annons från Nordiska samfundet mot plågsamma djurförsök, som det hette då, alltså djurens rätt. Jag såg en annons som de hade i DN som var med bild och text som handlade om djurförsök. Och då blev jag enormt chockad över det. Jag hade inte haft en aning om att människor gjorde sådär mot djur. Nej. Så då började jag skaffa information. Jag skickade efter information från dem. Och sen blev det, både jag och min man, vi blev ganska engagerade då i djurens rätt. Och var med och läste in oss på mera fakta. Och sen kom vi bara fram till att vi kan inte bli delaktiga i det här utnyttjandet och dödandet av djuren, utan vi måste ta konsekvenserna av våran insikt och sluta använda djur och djurprodukter. Mm. Så det kom från typ ingenstans egentligen? Eller ja. Du var ingen sån som hade typ tänkt tanken innan? Nej, jag kände inte en enda vegetarian. Jag visste inte att det fanns vegetariska föreningar eller så, utan det var bara när man satte igång och nysta så fick man fram all den här informationen som inte, den presenterades ju överhuvudtaget inte alls i tidningar eller tv eller radio eller så. Det förekom inte sådana etiska debatter och så. Så det fanns liksom sån här hidden kunskap så här bakom allt annat. Men var och sen blev du vegan, var det liksom en lång process eller? Nej, den var nog ganska kort, utan det var i den här upptäckarfasen när man skaffade broschyrer, vi läste, vi skaffade böcker och vi höll på och funderade och diskuterade jättemycket. Och sen så, det var väl det till exempel att någon sa, äter ni ost fortfarande, men vet ni hur den är gjord? Nej, det visste inte vi. Ja, men löpe, va? Nej, men det, då kan vi inte äta det. Vi tyckte ju verkligen om ost då på den tiden. Så att det var ju lite sorgligt, men det var ju bara att avstå liksom. Ja. Och sen så kanske någon sa, haha, liksom, vad har du på fötterna för någonting? Ja. Ja, vad har jag på fötterna? Ja, men nej. Bort med det. Så att det blev bara steg för steg. Ja. Så ja, vi bara kom fram till gemensamt att vi måste liksom följa den kunskap vi har fått och ta konsekvenserna utav det. Vad sa folk när ni blev vegana? Våra familjer, de tyckte att det var lite opraktiskt, men de hade ju ändå fått följa oss lite grann på vägen där, att vi började få andra kunskaper och intressen och så. Mm. Så att jag tyckte de accepterade ganska bra. Det var lite sådär, lite mutter, men det var väldigt, väldigt lite, utan de accepterade oss så. Jag kände att det var liksom föräldrarna och familjens kärlek som gjorde att okej, de har bestämt sig för det här, så att, och då anpassar vi oss efter det. Mm. Så de försökte ju göra sådana rätter som funkade för oss. Och samma med våra vänner, att de lagade till sådana rätter när vi kom. Va, det är ju jättebra ju. Ja, det är folk jättebra vänner. Folk knorrar ju idag och håller på. Ja. Vad käkade ni innan umf? Innan umf? Ja, nej, men vi... Vi hittade ju faktiskt sojamjölk ganska på en gång. Alltså i förpackning? Alltså en tetra? Ja, det var pulver. Mm. Det var burkar med pulver, kommer jag ihåg. Mm. Och det fanns i hälsokostaffärer i Stockholm då. Men vem käkade det om man inte var vegan? Det var sjunde dags adventisterna som tog in till Sverige. Mm. Så att... De levererade då till vissa hälsokostbutiker, så att det köpte vi. Och sen så skickade vi efter direkt ifrån dem. Mm. Men sen, det var så lite efterfrågan på det då, så att då försvann det från butikerna och marknaden.
Så det var väl först, det första steget var att försvann från butikerna, och då skickade vi efter från dem. Mm. Och sen så när vi läste in oss, vi hittade The Farm Cookbook. Vi upptäckte att det fanns ett veganskt kollektiv i USA med 2000 invånare i Tennessee. Och att de gav ut den här The Farm Cookbook. Där det stod hur man gjorde sin egen tofu och egen sojamjölk och så. Mm. Och då började vi och tänka, det gör vi själva istället. Så då gjorde vi helt enkelt sojamjölken själva. Så vi köpte säckar med sojabönor och gjorde allt det där. Så våra barn växte upp med att vi stod där och kokade sojamjölken och hällde i såna här små träformar och gjorde tofu. Så det blev ju jättelyxigt sen när det började komma färdigt i butikerna. Det är jättekul. Men jag bara tänker nu när alla är så hetsiga med typ att man ska få i sig alla grejer och det är så mycket kost. Hur tänkte man med det? Visste ni vad ni skulle få i er och vad man skulle tänka på? Så de här The Farm, det kollektivet, de var väldigt medvetna om betydelsen av B12. För där stod det att de hade ju ett eget mejeri där de gjorde sin sojamjölk. Och då så köpte de in sig på B12-pulver som de blandade ut i sojamjölken. Så då följde vi deras rekommendation att vi tog också B12. Och sen i veganföreningen då så rekommenderade vi alltid att man skulle ta B12. Mm. Och det fanns ju inte så mycket information och kunskap om B12 då, utan det kom ju allt eftersom. Så en del påstod ju på den tiden att man skulle få i sig B12 genom alger eller surkål och så. Mm. Och spirulina. Men vi var väl lite skeptiska till det. Alltså, hur pass riktigt är det? Ja. Är det bara liksom att man tror någonting? Och det visade sig att det var ju egentligen bara det att den där produkten var liksom lite förorenad med bakterier som gjorde att man hittade en B12-förekomst. Mm. Utan för att vara på den säkra sidan så skulle man ta B12-tillskott. Och sen tidigare så sa man väl också att ja, men man kan ta B12 lite då och då. Mm. Men de veganläkare som vi hade kontakt med, för jag åkte ju ofta då på den tiden till veganska kongresser, och jag träffade många läkare från England och från andra länder som ägnar sig mer åt att forska på det här området. Mm. Och då menar ju de på att det var viktigt med ett dagligt intag. För att om man tog mer sällan, man kanske tog dunderdos en gång i veckan eller en gång i månaden, så var det inte lika lätt för kroppen att ta upp B12 ändå. Ja. Så därför har vi nog varit ganska noga med B12. Mm. Hur kom ni på tanken att starta veganföreningen? Och vem var ni från början? Ja, det var så här att att jag och min man gick med som medlemmar i Vegan Society. Mm. För att när vi hela tiden höll på och letade efter mer information om att leva på det här sättet, så upptäckte vi att det fanns faktiskt massa människor som kallar sig för veganer. Och det fanns en veganförening i England. Mm. Och då blev vi ju eld och lågor och liksom tog kontakt med dem och gick med som medlemmar. Och sen när vi hade varit det något år, då så tänkte vi, men det kanske finns någon mer medlem här i Sverige. Så att vi frågade dem, finns det någon mer medlem här? Och då fanns det. Så att den som bodde närmst oss tog vi kontakt med. Och det var ju D-North. Mm. Sen träffades vi ganska omgående. Och kemin passade jätteihop med oss. Ja. Vi blev jättekreativa och entusiastiska. Så vi bestämde redan på första mötet att vi startar en egen förening i Sverige förstås, och sen ska vi ge ut en tidning. Mm. Så vi satte igång och jag skulle ge ut en gång i månaden en tidning, och det var ju inte datorer som gällde då. Nej. Utan det var ju stencil som man skulle göra, skrivmaskin och stencil. Det var verkligen mossigt. Och när var det här? Det var 76, så att vår äldsta son var ju precis född då. Just det. Så han föddes i april och det här var i augusti som vi träffades och startade. Vad hade ni i tidningen? Vad vi hade i tidningen? Ja. Det var allt möjligt. Det var recept och artiklar och det stod om B12 och allt. Liksom. Ja. Ja, och boktips. Och,
Fick ni, hur gick det med medlemmar och sånt där? Hur fick ni nya medlemmar? Ja, då annonserade vi i den vegetariska tidningen Vegetar och i den här tidskrift för hälsa, så satte vi ut annons om att vi hade startat. Mm. Och då fick vi medlemmar på det sättet. Mm. Och sen erbjöd jag de här föreningarna, Hälsofrämjandet och Vegetariska föreningen, att jag kunde komma ut till deras lokalavdelningar och hålla föredrag om de betalar min resa. För vi hade ju noll budget. Ja. Vi har ju nästan haft det i alla år, noll budget. Mm. Och då så, jag betalade om resan och så åkte jag. Som Göteborg, Halmstad, Malmö, Umeå, alla möjliga ställen höll jag på att turnera i massor med år. Och vad sa folk? De tyckte det var det så här aha-upplevelse eller var de... Ja, nej, men de som kom till föredragen, de var nog redan intresserade. Mm. Ja. Mm. Så att vi hade ju jättemånga medlemmar under många år. Så det var ju många tusen vi hade då. Mm. Och sen har ju det dalat under årens lopp. Men det så är det ju för alla organisationer. Mm. När kom Lilly Johansson, heter hon, va? Mm. Hon hade väl en del i veganföreningen? Ja, eller? Alltså hon var ju redan verksam. Ja. Hon hade ju haft först Strandgårdens hälsohem utanför Falun. Men var hon? Kan inte du bara berätta? För att ingen verkar veta om det. Nej, hon var sjuksköterska från början. Och sen så fick hon alla möjliga sjukdomar. För hon levde ju på vanlig husmanskost. Mm. Och då så började hon att experimentera med sig själv. Och sen tog hon bort allt animaliskt. Och jag bestämde sig för en vegankost, men den var väldigt strikt så att den uteslöt vitt mjöl till exempel. Hon hade grahamsmjöl i början, sen plockade hon bort det också så att det inte var vanliga sädeslag. Mm. Och sen så väldigt försiktig med bönor, så inte soja eller sojabönor utan linser och bondbönor var hennes grej. Mm. Och hon blev ju frisk på den kosten. Och sen beslöt hon sig för att hon skulle absolut inte jobba inom vanliga sjukvården. Utan hon skulle erbjuda människor sjuka eller friska att komma till hennes hälsohem. Mm. Och det var ju då i Falun först på Strandgården. Mm. Och sen så köpte hon efter några år Föllingegården som låg norr om Östersund. Mm. Och då så, hennes devis var ju hellre frisk på jämtska än sjuk på latin. Så hon förespråkar ju en väldigt strikt kost. Och många tyckte ju att hon var så sträng. Men hon menar ju på att det går inte att fuska. Om folk har hållit på och ätit skräpmat i massor med år och blivit sjuka under många års lopp. Mm. Då måste de vara jättestränga mot sig själva och verkligen vara seriösa med den här kosten. Mm. De kan liksom inte bara äta bovetegröt och lite sallad och fortsätta äta farlig korv om de ska äta hålla sig friska. Så det var därför folk tyckte hon var sträng då. Men hon var ju väldigt populär. Det var många kändisar som åkte till hennes hälsohem och skulle köra kurer. Och så skrevs det om det i olika tidningar. Mm. Året runt och Hemmets Journal och sådana tidningar då skrev om det här. Att någon kändis hade varit där och hade haft reumatism eller något annat problem. Och så hade de blivit så bra. Mm. Ja. Så på så sätt blev hon väldigt känd. Ja. Jag tycker så här, jag hittade hennes kuppor på en loppmarknad. Jag hade ingen aning vem det var. Mm. Och jag tänkte så här, vegetarisk kuppor, det var jättegammal. Eller jättegammal var den kanske inte. Men det var också så här, ingen te, ingen kaffe. Sparsamt med salt. Ja. Men det är ganska god, alltså det är ganska god mat. Men det är liksom, visst. Det är ju bra mat. Ja, men det var ju väldigt basic mat. Mm. Det var ju inga sådana industrialiserade produkter, utan det var ju... Knappt kryddor heller. Nej, det var väl örtkryddor och sånt som hon använde. Ja. Sen så inledde hon ju samarbete med flera läkare, som Olof Lindahl till exempel, som gick in i forskningsprojekt med henne. Och så valde de ut några olika patientgrupper. Och sen skrev han ju då Föllingerapporten och redovisade resultatet. Mm. Och sen Alf Spångberg, som fortfarande är aktiv. Han är väl 90 plus nu någonting. Mm. Han hade ju reumatism när han började samarbeta med henne. Mm. Och sen utbildade han sig själv till läkare och präst bland annat. Och han har ju skrivit flera böcker också om vegankosten och med hennes recept i böckerna och hans rekommendationer. Mm.
Det går att hitta böcker på antikvariat om man googlar. Ja, en del bibliotek har böckerna kvar och annars så finns de ju på antikvariaten. Ja. Mm. Jo, vad gjorde hon för veganföreningen? Vi samarbetade väldigt mycket med henne. Så att vi kunde stå ihop med henne på mässor. Och vi hade överhuvudtaget mycket kontakt med henne. Och jag var ju på den tiden sjuksköterska. Och kände att jag kunde ju inte jobba inom vanliga vården. För att folk fick ju så läskig mat på sjukhusen. Och jag var så skeptisk till medicin, så att det var ju väldigt tokigt att jag utbildade mig till sjuksköterska när jag hade den inställningen. Men jag tror det blev allt eftersom när jag var vegetarian och vegan att jag kände mig så skeptisk till allt det. Jag kände att människan har ju som en inneboende kraft till att återhämta sig. Och det gäller bara att stötta det och ge bästa förutsättningarna med kosten till exempel. Och att det är bättre att starta med alternativ medicin, med kost och örter och lite annat, innan man tar till storsläggan. Då vände jag mig bort från den traditionella medicinen efter att ha jobbat inom psykiatrin med miljöterapeutisk verksamhet. Så då vände jag mig till Lilly och sen så jobbade jag på Föllingegården och jag var ju på Talmagården också. Jag var ju flera omgångar hos Lilly och sen var jag ju på Talmagården några år också. Ja. Men sen lämnade jag sjuksköterskeriet och sen blev jag ju, som jag är nu då, bibliotekarie istället. Ja. Jag tänkte på det här med definitionen av vegan, för att följer man så här vegangrupper nu så är det lite, folk verkar liksom skapa sin egen definition ibland och säga att nej, men det här är vegan för mig och sådär. Hur definierade ni det när ni började? Så ingenting som kommer från djur. Så att det är ju inte bara maten utan andra produkter också. Det är ju allt som har med cirkus eller fiske eller som jag la ut idag på Facebook, det här med många turister åker iväg och rider på elefanter till exempel ute i Asien. Och de flesta av de elefanterna lever ju ganska plågsamma liv. De lever i alla fall inga liv i frihet. Så att det finns så många aspekter på det där. Så att ju mer man sätter sig in i det hela så märker man ju hur mycket vi utnyttjar djur. Det ingår ju allt. Det kan vara soffan du sitter i eller skorna du har på dig eller kosttillskottet du äter, kanske gelatin i kapseln eller godiset. Så att man får hela tiden skärskåda allt, läsa innehållsdeklarationer. Ja, och det är inte så svårt. Nej, det är inte så svårt. Man läser lite liksom vad som kan vara tveksamt. Ja, men initialt är det ju det. Man måste skaffa sig en ny kunskap. Och det gör man, man kanske läser receptböcker och sen så märker man vad man gillar och så har man liksom en bas som man utgår ifrån. Eller man börjar läsa innehållsdeklarationer i affären och sen vet man vad är det för produkter som man kan köpa. Eller också så går man in på sådana sidor där redan andra veganer har gjort listor åt den och sen använder man listan. Jag tänkte, hade ni, när ni drev vegan, eller ni driver fortfarande, men när ni startade, hade ni så här visioner typ, så här, men det här vill vi åstadkomma, och hade ni så här drömbild typ så här, om så här många år så vill vi, eller vet, i framtiden vill vi ha det här, de här produkterna och du vet, de här restaurangerna och allt sånt här? Ja. Hur mycket har liksom blivit verklighet? Ja, men ganska mycket. Det är klart att visionen var ju liksom att hela världen ska veganiseras. Och gick det? Ja, men jag tycker vi är i alla fall på bra väg. Det har ju hänt så otroligt mycket sedan 76. Ja. Det är så lätt att vara vegan och just här, som många säger, och det har blivit trendigt att vara vegan. Folk är stolta att säga att de äter veganmat, från att det var lite töntstämpel förut. Men har det varit liksom en jämn kurva uppåt liksom kan du se att så här, under slutet på 80-talet var det en våg, eller vet, kan man se sådana grejer att när var det hände liksom? Nej, jag tycker att det är de senare åren som det har hänt väldigt mycket, som det bara exploderat på något sätt. Man ser ju till exempel
intresset för vegomässan och för alla vego- eller veganprodukter som har kommit. Och restauranger och kaféer både som annonserar ut att de är veganska eller råfodställen. Ja. Så att det finns otroligt mycket. Och sen när man, ja, som vi har sett, SJ har erbjudit veganmat och Circle K och ja, med flera. Alltså, ja. Folk inser att nej, de kommer ha massa kunder här som de missar om de inte har veganprodukter. Mm. Så det är en väldig skillnad. Mm. Och sen måste du prata om det här med de här militanta veganerna. För visst var det alla anklagade är väl. Kan inte du berätta hela grejen med brända lastbilar och allt det? Ja, just det. Okej, plötsligt. Jag vet ju egentligen inte så mycket om det. Men i alla fall så var det så att plötsligt en dag så på nyheterna så stod det om att det var militanta veganer som hade eldat upp några kötttransportbilar uppe i Umeå. Ja. Och det var någon korvfabrikant där uppe också som hade blivit hotad eller om de hade bränt hans bilar. Jag minns inte hur det var, men det blev liksom första nyheten. Och ingen visste vilka de där personerna var. Men eftersom någon hade skrivit någonting om vegan, jag vet inte om de hade målat på någon vägg eller så, så letade de febrilt och så upptäckte de veganföreningen och så ringde de då till mig och så, hallå, liksom, är ni inblandade i det här och vad har du att säga om det? Och då sa jag vet väl inte mer än någon annan om det där. Men det där är ju ingenting som vår förening jobbar med och göra sådana aktioner. Men då ville de ändå ha med mig då på radioutsändningar och på Aktuellt och debattprogram. Så att jag tyckte jag åkte i skytteltrafik där till tv. Och hela tiden så tänkte jag att jag nog skulle kunna få ut någon sorts budskap om vad veganer, alltså varför man är vegan egentligen och vad veganismen innebär. Mm. Men de var bara intresserade av det där spektakulära och ställde ganska fåniga frågor. Men det var ju en bra mediaträning ändå, så att man förstod att man ska vara som politiker, man ska inte bry sig om deras frågor utan man ska bara säga sitt budskap. Mm. Ja. Men så var det ju under flera år att var jag än kom och sen så, vet du, brukar inte dröja så lång stund när man träffar folk, man ska fika och så kanske man dricker grönt te och sen så äter man en banan till och så ingen kaka och så säger folk, va? Är du vegetarian? Bara för att jag äter bananen då. Ja, jag är vegan. Aha, en sån här militant. Liksom, brukar du vara ute på nätterna och spränga bilar? Så det var ju väldigt trist att folk bara såg det så enkelspårigt. Mm. Mm. Och det var många som var veganer som blev lite ledsna utav det där. Mm. Hur tycker du att så här veganrörelsen har förändrats? Om den har förändrats? Ja, vad ska jag säga om det? Den har ju blivit mycket, mycket bredare. Ja. Ja. Och det är ju något som jag tycker är superbra. Det är alla dessa aktiviteter där man ställer sig med plakat. Mm. Till exempel på Sergels torg eller utanför slakterier. Mm. Men gärna ställen där det rör sig jättemycket folk. Det är en jättebra manifestation. Ja. Ja, för att då är det ingen som kan slå ifrån sig på något sätt. Att de där personerna som står där är bara liksom halvkriminella. De är inte som jag. Man slår ifrån sig att det är de. Liksom. Och jag har ingen likhet med dem. Därför behöver jag inte fundera över varför de står där. Om jag också kanske ska ta till med det budskapet. Mm. Utan bara den här tysta manifestationen. Mm. Med bilderna eller att man kanske visar en film och så. Jag tycker att det är väldigt, väldigt bra. Mm. Och det sprids ju mer och mer. Så att jag har ju sett att det finns många slakterier eller liknande sådana ställen där folk står. Mm. Ja, så det är ett bra sätt att öka medvetenheten. Ja. Har du några så här områden du brinner extra mycket för nu? Typ så här mjölkindustrin eller det är allt på samma gång? Nej, det är allt på samma gång. Jag måste säga. Det är hela tiden. Vad är du mest förvånad över? Att det har gått långsamt liksom, när det kommer till så här vegangrejen?
Jag tänker så här, jag vet inte om det är restauranger eller skolor eller om det är sjukhus eller vad det kan vara liksom. Mm. Finns det grejer som du känner så här, men det här pratar vi om på 70-talet, för helvete liksom, varför händer ingenting? Ja, det är kanske sjukhusen och kyrkan. Mm. Jag tycker att det är konstigt att kyrkan som ska omfatta ett kärleksbudskap, att man fortfarande kan servera animaliska rätter, som till exempel att man kan ha något kyrkkaffe med vet, bakverk med ägg och mjölk och sånt, eller att man kanske har någon sån här sopplunch och sen så är det, det är någon köttsoppa. Yeah. Så man både att man använder sig utav djuren, men också att man exkluderar folk som utav olika skäl inte äter de där produkterna. Mm. Så jag tycker det är väldigt, väldigt märkligt att man inte tar till sig det här budskapet, kärleksbudskapet. Ja. Jag var ju i Almedalen precis, och då hamnade jag i någon monter där med, men det var Svenska kyrkan, men det var liksom unga Svenska kyrkan, eller om det var, det var ungdomar i alla fall. Mm. Och de jobbar just för den grejen, att det ska vara vego på alla, alla träffar, alla möten och allt sånt där. Men de hade jättemycket motstånd. Och jag tyckte att jag blev så här, jag vet inte varför jag blev förvånad, men det kanske är det att det ska ändå komma från någon form av liksom empati för alla och kärlek och allt sånt där. Ja. Jag skulle önska att Pelle Strindlund till exempel, att han blev inbjuden till varenda församling och att folk kom och lyssnade på honom och läste hans böcker. Mm. Ja, för han tar ju upp det här i sina böcker också. Just det. Ja. Men, och sjukhusen serverar ju fortfarande liksom läskig mat. Och då ska man ju tänka på att väldigt många av de som befinns på sjukhusen befinner sig där för att de har ätit fel. Mm. Så att där skulle det verkligen behövas en jättebra kost och information om hur man ändrar sina kostvanor. Mm. Men då är det ju mera hälsoaspekten i det hela. Ja, vad tycker du om det? Det är så här, nu går det lite i vågor och sådär, men förut var det ju mycket så här djuretik som kanske drev folk att bli veganer. Och sen så nu är det liksom, men miljön och jag vill bli snygg eller vad det nu kan vara. Ja. Hälsa och allt möjligt. Är det sånt som tycker att men det är väl fine? Jag tycker att det är bra. Ja, det finns alla möjliga ingångar på det hela faktiskt. Så att man kan ju säga att jaha, den där personen är bara egotrippad och bryr om sig själv. Men vad är det för fel med att vara rädd om sig själv och sin egen hälsa? Mm. Och jag tror att har man väl börjat att intressera sig för den ingången liksom, i det veganska, då tror jag att det är lättare att ta in de andra aspekterna också. Mm. Vad äter du nu för tiden? Kan du bli så här, jag saknar den där, jag vet inte vad ni åt. Går du tillbaka till maten ni åt då? Eller äter du helt annorlunda nu för att det finns? Ja, nej, jag saknar aldrig någonting faktiskt. Nej. Så det var ju på kanske på 70 och början på 80-talet då när jag hade lämnat osten. Jag tyckte ju då att på den tiden att det var gott med ost, så det saknade jag ju. Mm. Och nu finns det ju jättemånga ostar, men jag är inte så där jätteförtjust. Nej, jag känner aldrig att jag längtar efter det. Jag tror inte att det beror på att det inte smakar exakt som jag har tänkt mig, utan det beror på att mina smaklökar har ändrat sig helt enkelt. Så det finns andra saker jag tycker är goda. Ja. Mm. Tycker jag är den svåraste grejen att förklara för folk. När man säger så här, nej men jag vill inte äta det. Alltså jag blir inte sugen på den smaken längre. Det är som jag vet inte, jag var i New York nu, så åt vi den här Impossible Burger, den som ska den blöder liksom. Mm. Och Jonas älskar den, men jag åt halva, sen var så här, det smakar kött. Alltså det smakar ju kött, och hjärnan blir knäpp och sen blir jag knäpp och så tänker jag, men jag vill inte äta det här. Mm. Och det är som konstig grej, men sa jag det till mina vänner där, jag bara, men det är inte att det smakar kött egentligen, för jag gillar ju kött ju, men det är bara att det är som att jag intresserar mig inte av det längre. Nej. Och jag vill ha något annat. Men det finns ju många produkter som ska se ut som kött. Olika skivade saker. Och det har jag jättesvårt för. Jag har även svårt för lukten när någon öppnar den där förpackningen. Så jag känner
kvällningar, verkligen. Men jag har ju andra här i min familj som gillar produkten och som får äta det. Men då går jag gärna nästan ut i rummet. Sen får man ju ofta den här frågan, varför ska du efterlikna? Mm. Och vad är det för fel med det? Jag förstår inte alls varför det skulle vara något fel på det. Varför ska köttindustrin ha patent på att det heter korv? Ja. Det förstår jag inte. Nej. Så jag tycker att det är helt okej att alla de där produkterna finns om det underlättar för folk att välja bort det animaliska. Ja, gud ja. Det hjälper mig fortfarande ibland. Det är väldigt smidigt också. Men det som jag var på nu när jag var i Almedalen, så var det också, det var något seminarium, eller det var med panelsamtal, och så sa de, var det någon som tog upp den frågan, och så var det en kvinna som sa, hon bara, men vadå, för de sa, men varför ska det vara se ut som kött, och varför ska det vara så här halvfabrikat, och allt ska vara så färdigt och klart liksom. Så sa hon bara, men vadå, du går till butiken och köper en färdig kotlett som ligger där, eller färdig färs, eller du har rökt korv och skinka och allt möjligt som ligger i prydliga skivor liksom. Det är exakt samma grej. Ja, det är ju ingen skillnad. Så. Har du, hur vill du att hur skulle du vilja att världen ser ut om, säg, 10 år? Ja, att den förstås skulle vara helt utan djurförtryck och ja, men världen är ju ingen fredig plats, varken mot människor eller djur eller natur. Utan det är många, många människor som är verkligen giriga och, och är intresserade av, eller ägna sig åt att skada andra. Mm. Så att, det är bara att hoppas helt enkelt. Eller att alla hjälps åt, alla goda krafter hjälps åt och reagera. Mm. Och gud, jag kan inte ställa en fråga efter det. Det var som bara avslutning. Har du någonting du vill säga? Om du har kanske tips till folk eller allt möjligt? Ja, men det här med veganodling ligger ju mig varmt om hjärtat. Ja, okej, vänta, vi måste prata mer om det. Ja. Jo, jag är ju jätteintresserad av att odla min egen mat. Och det är ju alla möjliga skäl till det. För att till exempel att det är mer miljövänligt istället för att saker och ting ska transporteras genom hela jordklotet för att komma just till mig. Och att jag har bättre koll på vad som finns där i maten. Mm. Men det är väldigt mycket mat också som odlas med animaliska ingredienser liksom i jorden. Mm. Det kan ju vara benmjöl och blodmjöl och slaktavfall, allt möjligt. Så att, och det har man inte riktigt koll på när man handlar ju. Nej, inte ens om man köper ekologiskt så vet man ju vad som finns där. Så därför tycker jag att det är jättetrevligt att kunna odla min egen mat. Och sen är det väldigt sensuellt, så där, lustfyllt att gå ut och bara bryta ett grönkålsblad och tugga i sig som en liten kanin. Eller ja, färsk sallad, eller jag har ju minikiwi och frukt och tomater och paprika och så. Och så vet jag ju hur det har vuxit i min trädgård. Så det känns bara helt underbart att äta den maten. Men jag tycker att det verkar som att fler och fler blir intresserade av att dels odla sin egen mat, men att också odla veganskt. Och hur man gör då, hur gödslar man till exempel, vad har man i jorden? Hur gödslar man? Ja, man kan ta till exempel nässlor och göra nässelvatten. Man kan använda alger, man kan gröngödsla. Så man kan ta en massa andra blad eller blast från det man skördar och sen lägga runt de andra plantorna. Så det finns alla möjliga metoder för att undvika eller att helt utesluta animaliska produkter, även i odlingen. Ja, jag tycker det är kul att dels har det ju börjat bli populärt att odla själv. Mm. Sen kanske många bor i lägenhet, så kan man inte riktigt, men att det finns... Man kan ha kolonilott, man kan odla på balkongen. Just det, ja. Men det finns ju också sådana stora... Jag vet inte om det finns, det har börjat komma i alla fall, jag vet att det finns i Skåne och det är stort i Tyskland, men att man har... Att man typ odlar med en... Man köper från bunden, eller en bunde liksom. Så man är själv med liksom... Man står inte där och kanske grabbar upp det, men... Mm. Vad kallas det? Och jag pratar med någon om det här. Det finns flera varianter på det där. Att man liksom
man kan arrendera en rad och så kanske man är med och hjälper till lite grann, eller också att man bara har bokat den och sagt att okej, jag köper liksom 20 kilo blomkål eller jag köper en potatisrad så att en bonden är garanterad att man kommer att köpa det. Ja, det är det. Ja. Och sen, och vissa modeller är så att man typ hjälper bonden, alltså för det kanske inte är den mest lukrativa branschen, men att man man även stå för smällen. Alltså vissa sommar kanske inte får lika mycket, men du har liksom den pengen inlagd liksom, så att de kan fortsätta liksom. Mm. Men här vet jag, vi har ju nära mig, jag bor ju i Mariefred och nära här finns ju Hornudden som odlar ekologiskt. Mm. Och nu i år så har de ju startat ett sånt sån här låderbjudande att man abonnerar på ett visst antal lådor för en viss summa. Mm. Och då vet ju den odlaren, han är ju garanterad den där summan. Mm. Och sen så den som arrenderar eller som abonnerar får ju ett visst antal lådor. Ja. Och det finns ju många såna här lådor man får levererat hem till sig själv. Det är ju årstiderna och ekolådan till exempel. De har jättebra grejer. Alltså alla de har jättebra grejer. Ja, de är jättefräscha och... Det är liksom inte, folk går inte och plockar så här ekologiskt i matbutiken, men det är inte samma sak. Nej, det är jättefräscht. Ja. Ja. Men som sagt, man kan ju ha kolonilott eller man kan ju odla hemma i köket om man inte har balkong. Mm. Så kan man odla ärtskott och ett annat sånt. Det är sant. Mm. Det var kul. Vi ska ut och kolla i din trädgård också, så det kommer en video med det också. Ja. Mm. Jag har inga fler frågor. Nej. Tack för att du gästade Vegopodden. Tack själv, det är alltid kul.